skinnklädsel. Och här stänger du, här är uttag för, eller värme, hur mycket du ska ha. Så här för barnen. Den där. Och sånt. Och här bak, sen har du solluckor. Både där, längst bak och där, och så längst fram, och det styrs ju upp i taket där uppe. Och sen har du bak, sen har du så här såna här saker som täcker. Vad är det mer? Ja, bälten naturligtvis på alla, säkerhetsbälten. Och sen här har du, ursäkta att de inte är stela då. Så, hatt och mat. Och här har du ACC då. Nu står den på 25 grader, nu sänker man ner där.